Vi har kommit fram till det näst sista avsnittet i den brittiska deckaren Mysteriet Melissa. Den handlar om paret Guy och Melissa Foster. Han utrikeskorrespondent och hon framgångsrik publicist. De tycks leva en perfekt tillvaro ända tills hon börjar få en rad anonyma brev som skvallrar om ett okänt förflutet. Som ni kanske minns så slutar ju förra avsnittet minst sagt dramatiskt. Och här följer fortsättningen.